5, 4, 3, 2, 1. Start 80. Medium höger plus över litet krön 40. Kraftig vänster plus 30. Tvär höger plus upp nu på krön. Nu på kraftigt över sten innan till kraftig vänster plus 100. Tvär vänster 150. Krön 50. Full vänster 40. Full höger över lite krön 80. Varning kraftig vänster plus halv lång lucka 30. Medium höger plus över krön sten innan 40. Svag vänster 40. Medium höger 30 till svag vänster plus 60. Medium höger halv lång nyper kraftigt sten innan 30. Kraftig vänster sten innan öppna på krön 40. Kraftig höger minus till vinkel vänster fel. Du ser att sten innan till öppen vinkel höger med sten innan 80. Öppen höger här. Kraftig höger plus till vinkel vänster iväg. Själv hinder innan och ytter trångt 30. Medium höger halvlång nu på kraftigt. Hinder innan 50. Kort medium vänster minus 50. Tvär höger i vägskäl till kraftig vänster. Till kraftig höger, sten innan, 40. Svag vänster, öppna till lyft i tvär höger minus, 40. Tvär höger minus, sten innan, 50. Kraftig vänster plus sten innan, nyper något över krön, 180. Kraftig höger, halvlång sten innan, 100. Kraftig höger. Ja, där. Kraftig höger plus 250. Kings. Halvlång. Krön 20. Vinkel vänster i väg själv. Lucka till kraftig höger. Till kraftig höger. I kraftig vänster minus över krön sten innan. 30. Kraftig höger minus 60. Tvär höger. Tvär höger minus över litet krön 30. Tvär vänster minus sten innan 60. Över två krön 50. Varning osynlig kraftig höger minus 40. Kraftig vänster plus 80. Medium höger minus 30. Medium vänster nyper tvärt minus 40. Medium höger minus över litet krön 50 till medium vänster till tvär höger 40. Tvär vänster minus 60. Långt krön. Till krön är 50. Varning svag vänster minus över litet krön till kraftig höger plus. Sten i innen. 150. Litet krön 150. Medium höger till medium vänster minus över litet krön 100. Långt krön 100. Krön 50. Varning lyft 60. Svag vänster plus över sprätt 50. Kraftig vänster. Ja. 30. Det är inte bra. 50 sprätt till lyft 80. Svag vänster plus 60. Medium höger plus över lite krön 40. Varning kraftig höger minus till kraftig vänster plus. I medium så kraftig vänster plus. I medium höger minus halv lång till tvär vänster minus 30. Svag vänster halv plus halv lång nu på medium sten innan 30 för svag höger halv lång. Men har du mål 40 tvär vänster.